Tappar du inte tempot Elsa där i svängen? Skänkla på en övrigt på spöt. Titta på mig. Upp med blicken, det glömde du där. Upp med blicken hela tiden. Titta över hindret, se på vägen över hindret och tänk full fart fram till dig. Bättre! Full fart säger du nu. Kom igen, full fart. Bra! Och tårna, tårna. Bra Elsa! Ja, vad